Hej kompis! Och välkommen till kapitel 7 av How to stream. När man ska starta en streamingkanal så finns det drös med saker som man helst ska fixa på förhand så man slipper huvudvärk sen. Först och främst behöver du ett namn. Alltså en nick som du kommer använda publikt. Det är ingen som använder sitt för och efternamn i dessa sammanhang utan man hittar på ett alias som man gillar. Tittar du till exempel på Pewdiepie, svenska som är världens största youtuber så heter ju såklart han inte han Pewdiepie, han heter, han heter Felix. Och Ninja, också en känd streamer, heter inte Ninja och Shroud heter inte Shroud. Så ni fattar att det är bra att välja ett namn och det är viktigt vilket namn man sen kommer att välja. Uh, när man har valt sitt namn uh, så sätter man upp en e-postadress, gärna med ett domännamn som är ditt eget. Sen styr man också upp sin sociala mediekonton och konton och kanske även en egen, en egen hemsida. Det finns andra saker också man, man kan sätta upp. men Låt oss börja med detta. Uh, en bra regel man borde följa uh, är att ju bättre förberedd du är desto, desto lättare kommer du få det sen. Men det viktigaste är att man bara gör saker och inte filosoferar för mycket. Bättre testa än att tveka. Uh, så att det, det är en sån gyllene regel. Men vi börjar med, uh, vi börjar med namnet. Och... Uh, när jag skulle välja mitt gaming alias så funderade jag faktiskt på dagar ordentligt på vad, vad jag skulle välja. Uh, vilket namn skulle representera mig? Det ska samtidigt vara tidslöst. Det ska vara catchy, det ska fungera på alla kanaler, det ska inte vara upptaget och helt enkelt passa mig och ett, ett namn som jag helt enkelt gillar. Och så därför började jag med att besöka en, en tjänst som heter Namechecker. Och på denna sajt anger du ett namn, eller en, en brand som tjänsten sen kontrollerar mot en massa sajter för att se om det är upptaget. Jag tycker att man, man borde ha ett namn som är också lätt att komma ihåg, lätt att stava så kort som möjligt. Uh, så här har du då möjligheten att testa dina idéer. Ta din tid, för detta alias kommer nog hänga med dig i en, i en lång framtid. Uh, så testa, fundera tills du hittar rätt. Om du bara ska sända för svensk publik så är det kanske inte dumt att välja ett svenskt namn. Skulle du vara internationell så väljer du något som klingar bra utomlands. Så också så fort ett nytt spel lanseras eller en tjänst lanseras borde du ju regga dig med det här namnet så inte någon tar det. Man ska också regga sig på tjänster som digitalt distribuerar spel som Steam eller Epic Game Store. Och sen eventuellt blir du stor någon dag så kan du faktiskt varumärkesskydda ditt namn. Men det gör man bara om man blir stor, för då det kostar det en hel del att göra det. Speciellt om du ska göra det i hela världen. Så det här kan du då testa. Vi kan testa mitt eget namn. Marco of Sweden. Så här gick jag in och testade rätt många alternativ som jag var nyfiken på. För att se helt enkelt, är det ledigt som ett domännamn? Är det ledigt på Facebook? Är det ledigt på Twitter? Reddit? Twitch? Och så vidare. Youtube, uh, vissa av de här kanalerna är jag rätt så ointresserad över. Uh, vad vet jag? Kinja är ju inte så jätteintresserad över. Så. Så här kan man då se att uh, domänet är upptaget. Jag har ju en egen domän, jag har en egen Facebook, jag har en egen Twitter. Så det är inte så smart för det att välja samma namn som jag för det finns uh, redan på de flesta Uh, tjänsterna Twitch och ja, de flesta populära tjänsterna. Youtube har jag faktiskt också regat ett konto på men jag kommer berätta mer om varför det är inte det står som ledigt här. Men när du testar ett namn, så se till så det är en grön plupp på alla dessa fält. Så slipper du uh, hålla på och konkurrera med någon, med någon annan med liknande namn. <hör> så det är, ju, det är ju bra att uh, känna till. Sen när du är klar med detta, så är det ju, med, med att hitta ett namn, så är det ju läge att regga en e-postadress. Och e-postadressen behöver du för att sen regga dig på alla dessa konton och ett mobilnummer oftast. Så jag rekommenderar ju såklart att du helst ska regga det här med en egen domän. Så, så som jag har markovsweden.com, så, så kan ju du välja det namnet som du, du har valt. Man kan också såklart få gratisvarianter på det här. Uh, Gmail är ju gratis men då får du vara med på att, uh, att du kan ju heta då erik snabel istället för att som jag till exempel heta då jag snabel Det ser ju lite bättre ut. Detta kan man då göra på en massa sajter, man kan regga det här på uh, Sätt som one.com eller liknande, eller så gör man det inne på uh, sajterna där man skapar sin hemsida. Uh, som till exempel uh, Wordpress som jag använder för min egen hemsida. Så där kan man, i den här uh, tjänsten så kan man skapa en egen hemsida och uh, direkt i den så kan man regga en domän och även e-postadresser som uh, är med domänets namn. Så det, det är ju ett, ett förslag. Sen det finns det ju andra tjänster som jag liknande. för. Det kostar lite olika så där beroende på vad man, vad man är sugen på. Men jag gör det på WordPress för att hålla allt på, på samma ställe. Så när din domän är uppsatt och din mail är reggad så gäller det att registrera konton på alla sociala medier. I vissa länder så är vissa medier större eller mindre. Har du speciella länder du vill nå ut till måste du göra lite läxa för att se var, vilket är populärast. Just det landet mot den målgruppen du vill nå. Så jag valde, jag valde kanaler som till exempel Instagram. Jag valde Facebook. Jag valde Twitter. Jag valde Youtube såklart. Och Twitch också, och Mixer där jag streamar också samtidigt. Jag valde Reddit. Reddit är ju världens största forum. Så här är det ju bra att också regla sig också med sitt eget namn. Så att man sen kan gå med i så kallade Subreddits. Där man kan följa de spelen eller de, de teman som man håller på att streama om. Så i detta fallet så streamar jag Call of Duty, Warzone Uh, och uh, då har jag följt de här subredditsen som, som finns på, det, på de forumen. Och du ser i detta, i, bara i detta forum finns det 195 000 medlemmar som läser allt som läggs upp här. Så när man, man har hittat de uh, forumen som man gillar, man går med där. Sen ska man ju skapa kontot och lägga upp saker och ting och kommentera och skaffa sig en relation med de som, som hänger här. Viktigt också bara att veta att man måste läsa igenom de här reglerna som finns för varje forum. Det är rätt mycket att läsa igenom det är bra att göra det för att man kan inte riktigt ladda upp vad som helst i, i, dessa, i dessa forum. Uh, mm. Så alla dessa kanaler måste ju sättas upp uh, var för sig. Och det viktigaste är att du bara reggar namnen i början. Sen kommer du behöva gå in ordentligt och, och skriva info Uh, göra olika uh, kopplingar. Man kan ju koppla vissa av de här tjänsterna med varandra för att enklare kunna uh, administrera. Uh, du kommer också behöva lägga upp en grafisk profil. Uh, jag kommer snacka mer om detta i ett annat avsnitt. så att det, Oavsett vilken kanal folk är inne på så ska man känna igen, känna igen dig. Uh, man, du du märker här att jag har typ en logga uh, som jag har gjort. då och den har jag i alla mina kanaler. Även när jag spelar. På, eh, på Instagram eh, som vi har här så kan man eh, koppla ihop det med sin Facebook-profil. Eh, och man kan göra en professionell profil på Instagram som du sen kan styra via Facebook främst via Creator Studio återigen för att underlätta all min saker. Så när du är på Facebook, skapa en sida. Inte en grupp, detta är viktigt av flera anledningar för många att går in på nu. Och koppla din sida och din profil med din Instagram-konto. Så kan du styra allting från, inifrån Facebook, det är mycket lättare. Och du kan ladda upp eh, saker inne på Facebook till Instagram, så slipper du göra det via mobilen. Följa statistik och allt sånt. Twitter låter dig uh, bara ha ett antal tecken, det vet du ju. Så vara var försiktig med uh, hur du ska nyttja det. Nyttja det väl enligt den plattformen. TikTok uh, ska du tydligen också an använda. Det är bara att installera och regla just nu. Um, så det, uh, det är ungefär de kanalerna som jag ty tycker du verkligen uh, borde finnas på. Och som sagt, sen är det ju att, att försöka branda sina sidor även på Youtube och på alla de här andra kanalerna försöka branda dig så att man känner igen sig när man besöker dina olika uh, plattformar. Just på Youtube så måste du nu ha ett par hundra följare innan du kan göra vissa funktioner och branding. Men det är bara nöta och tålamod som vanligt så kommer du kunna uh, nå upp till det. Du kan också sätta upp en profil på LinkedIn, why not? Så att Sprid det på de kanalerna som du känner är hanterbara och passar. När du har satt upp alla sociala mediekanaler som du vill så är det kanske, kanske overkill att även som sagt göra en hemsida, men jag valde ju faktiskt att göra det. Jag satt upp en, en hemsida på min egen domänmarkoffsweden.com och ja, där kan du välja att göra lite vad som helst. Jag har ju även en podd eh, inom Hotstream som jag länkar till här och eh, jag, tycker, ja, jag är väl lite old school och äh, tycker att man ska ha en hemsida också. Det, det kostar inte så mycket att göra det och det mesta är gratis idag. Så äh, det tar ju också bara en timme att sätta ut. Man, har ju, man behöver inte koda eller någonting. Utan Wordpress hjälper dig med allting i detta fallet och det finns en jättebra, äh, jättebra hjälpsida som kan hjälpa dig och man kan alltid googla sig fram till om man har funderingar. Men äh, det tycker jag också man, man borde pilla med. Och När du satt upp allting så är det dags att fylla det med innehåll. Så här måste du också fundera på, återigen, vad för slags innehåll som passar i, i vilken kanal. Uh, för det, det, det är inte samma. Uh, alla innehåll är inte gjort för allt. Så På TikTok kan man ofta använda sig av 15 -sekunders klipp. Helst, uh, helst vertikala. Uh, på, på Instagram lite samma sak. Vertikala bilder uh, funkar inte just nu, just det med kodratiska. Men, men uh, vertikala klipp i alla fall ska du ladda upp istället för avlånga. Det är lite svårare att uh, ta det till sig. Om man kan. Det är ju uh, jobbigare att göra det såklart. Men uh, att ta klipp för, uh, för Facebook eller för Instagram och sen horisontellt för Facebook. Oh, det kan kännas drygt. Men ju mer anpassad du är, desto bättre kommer det gå för dig. Man ska använda stories och alla de här funktionerna rätt. Uh, rätt rubrik. och Man ska också, speciellt på Twitter, TikTok och Instagram, ska man använda mycket hashtags. För hashtags är ju viktiga att, uh, att koppla. Det är så folk hittar dina, dina inlägg. Så att använd, använd hashtags som du tycker passar de inläggen du har gjort. Uh, det inlägget du har gjort, helt enkelt. Um, hashtags kan man också kunna följa. Du har ju uh, den här Explore-funktionen till exempel på, på Twitter som, som visar de, de hashtags som trendar uh, just nu i, i ditt område eller, eller i världen. och uh, Hittar du innehåll och skapar innehåll som naturligt kopplat till ditt innehåll kommer göra att du kommer helt enkelt nå ut till rätt folk så mycket som möjligt. Eller du kommer nå ut mycket, mycket mer. Men man ska aldrig glömma att allt detta ska man göra utan att tappa sin autenticitet. Authentic alltså det som gör dig unik. Din unikhet är ju avgörande för att lyckas. Så den måste du vårda. Uh, ja, det var, det var det som jag tänkte ta upp idag. Uh, tänk också på, det finns ju sådana här, ja, här har ni till exempel Steam. Uh, där borde man också regga sig på sitt eget, sitt eget konto. Men du behöver inte göra detta så organiserat som jag. Men jag tror på att det hjälper dig sen om du väljer att hålla på med din streaming under längre tid. Allt man gör har ju konsekvenser över tid. Och gör man inte... Missar man vissa saker i så blir det jobbigare sen. Så länge man är tillfreds med detta faktum att jag gör detta nu och det får bli vad det blir så är, och det är resultat man är nöjd över så är det ju bara att köra på. Håll utkik uh, över vad som trendar och var snabb. Snabbet är ju superviktigt här. Snabbet och en tydlig profil. Mer om det en annan gång. adio